äta chips och jag ska och dricka och kolla på tv. Ska jag gå upp och göra popcorn och kolla vilken fin klänning. Ja. Nu ska jag se på om man griper på eller på tv. Ja. Men jag lägger upp fler bilder eller videos. Ja, det var allt jag ville säga, så hejdå.